Ja. Alltså, jag ska ha en boxer då. Det är att jag ska så säga mer än jag ska in i äktenskapet och där har en boxer som markerar hur det är som har boxarna och bra ut i äktenskapet. Det ska vara en kraftiga boxer som switchar med alltså. Så vet jag ska. Hästar är det helt prima. Hästar är det helt prima. Jag minns kanske synder om en rockstjärna eller så. Det är inte så gott. Det är bra. Kan höra så ja, alltså heter har så lågt alltså men 1300 kronor att inte betala för det. Alltså jag sa inte priset för för utan att det att handelsmän att det är några pokar det är några krapul alltså det är helt otroligt gott. Ja? Hur ska jag kan till? Det är som gör 1300 kronor. Hör du snart vi? Det ska man gifta så många för jacka. All right alltså. Ja, alltså jag följer med Habarsliga. Kan jag säga. Jag följer med nästan som är ja. Alltså det är riktigt ju rätt gott. Alltså jag följer med synd som Tony Blair, Samvena, Sarkozy, Jörgen Niklasen. Alltså så följer som en stor man alltså. En stor man. Ja men det är allt hållt det tackar vi då. Ja. Det tackar vi.